Snäll match. Ja, men det har inte smält så mycket alls. Det har du rätt i. Så att, se om det är något lag som kan steppa upp det fysiska spelet här och kanske ta något kliv i matchen. 167 cm Kalte vinner den teckningen. Han är inte stor, men han är en stark och teknisk spelare och väldigt bra på teka. Nummer 15. Ja, en viktig spelare som kapten. Ja, som behöver steppa upp också. En av många. Förloran mot Gabrielsson. Studsar pucken. Tjuvchansade Jesper Andersson att sticka. Då var han inte med på sin kant. Nu kan han få pucken i djupled istället. Får inte det. Nu är det offside på just Andersson. Ja, lite synd där. De kom lite för nära varandra, Jesper och Dennis von Walden där. Fanns inte tillräckligt med yta för att inte åka offside, så att säga. Ändå är isen ganska stor. Ja, mycket bra. Det här läget istället. Det är skott som går utanför. Kapor lägger mot målen. Studsande puck som sen sitter i plockhanden i alla fall. Oscar Valdén, 92% i den här serien hittills. Men det har bara blivit 2 vinster och 5 förluster för honom. Nej, men 92, det är bra siffror. Det är fina siffror. Och det visar väl kanske lite också att det är inte försvaret som är problemet för Huddinge, utan udden framåt. Nej, 3 mål i snitt har de släppt in. Precis, där ser vi. Hade det varit förra säsongen, då hade han väl kanske stängt upp den i krysset. Men, då gjorde han 25 mål på 46 matcher och 20 ass. 45 poäng kom han upp. Ja, men jag kommer ihåg framförallt under höstserien förra året. Han bara bombade i ett mål. Han spelar inte riktigt med samma självförtroende. Nej, ändå är han alltså den bästa målskytten hittills på säsongen för Huddinge. Bara 1-0 hittills alltså. Jesper Andersson försöker han... Oj, vilken bra passning. Var offside verkligen. Nej, det var nog på den andra killen här närmast, va? Har du någon pris på det där? Vi ska se om vi kan få fram en... Ja, jo, men visst är det offside tycker jag. Men den är ju... på högerkanten som är offside. Precis, det är von Walden där som... hårfint, men lite är också offside. Så är det ju. Huddinge fortsätter att dominera spelet. Men det är den där elaka nollan som irriterar dem. Här är en icing om inte vingskillarna kom först. Annars hade vi Svarven som trodde väl att icingen var klar där. Men hade styrning. Ofarlig styrning. Retur. Rots 2 gånger om. Jesper Andersson. Nu osade det lite elakt där nere hos Huddinge målvakten. Bra spelat istället för att skjuta in i gröten. Mm. Får han med sig pucken, Gabrielsson? Nej, inte det läget. Nästa läget kommer Sjurovski, håller kvar Jesper Andersson. Skottläge för Dahlman kanske. Nej, han spelar. Gabrielsson. Ett bra byte av wings nu. Man har lyckats... Spelar byten då i båda lagen. Och de 1-0 från 7:58 i första perioden. Nummer här underläge gjorde vingsmålet. Upprepar jag för er som inte har varit med från början. Och ni andra får höra det igen. Så tar han den på tennis Arhus. Höll på att bli till en fin kontring. Leo Rotz in i mitten. Bra passning rätt på bladet. Ja, sidan där, spelar fint. Hedlund skjuter. Men blockeras. Hedlund igen. Försöker tränga sig förbi Pilö. Och då sitter han som en ortoceratit i muren. Limmar upp han som ett frimärke där. Liv igen då. Han som hade den fina chansen. Förut spelar han och det blir en räddning. Ja, eller ja. Rädda där med bortre benskydd. Liv har börjat den här perioden riktigt fint tycker jag. Det ska bli spännande att se hur hans match utvecklar sig. Strandberg lägger en lös puck. Liv igen då. Kommer han in i zon. Ja, förbi Damian Sorowski. Men inte tillräckligt för att få kontroll på pucken. Farligt inspel, men det gick vägen för Wings. Uppspel av Rotz som inte får iväg pucken. Ja, lite slarvigt där. Och
halv nonchalant och försöka lägga upp det med backhand mitt i banan. Vad hände nu? Var det ni i spelarbåset tror du eller? Nej, jag uppfattade inte riktigt vad. Fast. Ja. Ja, bra fint tekat av Kalter där. Vi fortsätter vinna tekningar på backhand. Man ansåg att Huddinge var de som var mest största brottslingarna i den där närkampen. Därför flyttar man ut teckningen. Kan till och med ha varit offside i målgården kanske på slutet innan när pucken inte var där. Visst de inte riktigt var den tog vägen. Kommer till Jesper Andersson i alla fall. Passar den till Hellerström dock. Tordhall upp till... Kolla Kalter på bortre. Fick aldrig passningen och så kan det bli en kontringsmöjlighet här. Jesper Andersson sätter den till Gabrielsson. Själv går Andersson på mål men det kommer aldrig någon puck dit. Han hinner inte fram och tar den heller. Oj. Vad lång tid det tog för domaren att reagera. Ja, den där den var inte vacker. Nej, ska vi klubba, vi fick faktiskt med den på reprisen här. 9-14 av period 2. Ja, han hugger ner den mer eller mindre. Vi får se. Det är 2 minuter bara. Det lär nog inte mynna ut i någonting mer än så tror jag. Men, jag trodde domar skulle låta det passera klart. Först. För interference. Okej, okay. Vad man kallar det först spelar ju ingen roll. Men det var en hög klubba i alla fall. Andra utvisningen i matchen båda har Wings noterats för. Och powerplayet är alltså rätt bra för Huddinge då som jag såg. Det vet vi. Där ska han täcka igen. Och då jobbar man väldigt bra backcheckingen här eller i försvarsspelet. Men pucken är lös. Asplund kommer att skjuta. Ja, då täcker han igen. Ja, det är imponerande. Sex skott täck under ett och samma boxplay. Tjorovski var det den här gången. Och där är Asplund. Och så ett nytt skott. Och där är Tjorovski igen. Och han kan knappt ta sig upp. Blåmärken. Det är inte ofta man får se sådana här byten. Och där kommer det åka ut en jag tror det är Hellerström. För den där smällen i ansiktet. Ja, men det är väl frustration. Nu ska vi se. Skicka in. Ja, det blir en liten boarding. Frågan är vad han tar för. Det är en tvåa va? 11-34. Ja. Norberg här. Aj, fick han ett felskär. Det är alltid så otäckt ut när man ramlar in i sargen, men han hade ingen fara för honom. Skott kommer från Rotts. Över till Leo Rotts igen, över rörlinjen innan han lägger ner den på djupet. Och Hornberg jagar på Tordhall först. Liv lägger via sargen ner och jagar på den här pucken själv. Men då är Tjorovski inne. Han kan röra fötterna fast när han fick så många skott på sig. Där gick klubban av för Liv just när han skulle ta pucken. Och lite otur. Fransén då håller kvar den i zon. Kempeberg. Möter 3 motståndare. Det borde inte gå. Men Huddinge ligger kvar och på skott där på Kempeberg. Utvisning av det på Leo Rotts. Returen ligger under målvakten. Ja. Ja, det är väl en liten halvonödig efterslängel om man ska kalla den. Ger den en skjuts upp i ansiktstrasken där, trakten och ja, då blir det 2 minuter. Var den okej? Okay? Utvisning? Ja, hopp. Det tycker jag. Den var väl ingen fel på den utvisningen. Så att, då får vi se om de kan få igenom skotten istället för det här powerplayet, Huddinge. Hans andra utvisning, alltså... Med ganska kort mellanrum, men sånt händer. Ja, nu är Kalte förstås inne där nere och han väljer den vänstra teckningscirkeln därför han har en backanfattning. Tordhall. Kommer ur vinkel. Så är man fulltaligt. Rotts kommer in igen och rusar mot puckföraren. Får inte tag i pucken. Björklund skjuter. Styrning, försök. Får inte tag i pucken, det får Rotts. Flippar ner pucken, det ser lite farligt ut, han hade nog full koll. Oskar Valdén. Asplund. Marcus Karlsson där. Ja, letar han sig in i protokollet på ett eller annat vis också. Ja. Ja.
Kalte ser till att inte vinna, höll jag på att säga. Oj, där har vi en riktigt ful eftersläng av Kappar. Vi får se om det är bara... 5-3 då? Nej, det är så onödigt. Det är fruktansvärt onödigt. Han drar till ett redigt yxhugg i baksida lår där. Frågan är om han kanske inte åker ut för någonting annat eller någonting grövre än bara en tvåa. Ja, jag tittade var pucken tog vägen, så jag såg det inte. De står och, diskuterar. Har du det på bild? Eller, jag tror inte lyckas spara det här på bilden, men bara vispar in den. Jo, men det är nog Jonasson, ja. Är det? Precis. Det är hans första mål faktiskt för den här säsongen. Och ska man säga, offside. Johan Fransén, jaha. Det är hans andra mål för säsongen när det gäller Johan Fransén. Hans första i powerplay. Nu är det fyra utespelare i alla fall i vinst. Johan Fransén som är en ung spelare, bara 19 år gammal. Gör sin tredje totala säsong. Han har kommit lite fram och tillbaka i Huddinge genom åren. Ja, jag är fortfarande junior också. Ja, så var Djurgården sväng i juniorsammanhang. Alltid kul att se när juniorer tar för sig. Så, 1-1 i matchen när det är skott från Pile och då är perioden slut och den slutar då 0-1. Och det går ju inte att säga.